Okej, så under den här föreläsningen tänkte jag prata om John Harris motargument här, eller artikel där han attackerar den här uppfattningen. Också kanske reflektera kring det här. Det finns många frågetecken som man kan ställa eller sätta i kanten på den här uppfattningen att vi kan förbättra människors moral. För det första, liksom vad skulle vi verkligen bli mer moraliska? Av att ha så kallad bättre tit for tat justice och sympati. Vad innebär det? Vi måste ju på något sätt, innan vi kan svara på den här frågan, så måste vi fråga oss vad det innebär att vara moralisk, eller hur? Och så vitt jag vet så har vi fortfarande inte svaret på den frågan. Jag menar, vi har ju utilitarismen som säger att vi ska maximera förväntad nytta. Blir vi mer benägna att vilja maximera förväntad nytta om vi gör som Ingmar och Julian förespråkar? Ja, kanske. Man märker på något sätt att det ligger, att de har en konsekvensialistisk utgångspunkt här. Kanske inte nödvändigtvis utilitaristisk, men konsekvensialistisk. Där de menar att problemet är just att vi är alldeles för närsynta i tid och i rum. Men jag menar, då har man, om man anser att vara moralisk, det är just att fokusera på den nära gemenskapen. Jag menar, har vi inte starkare gentemot vår gemenskap? Eller hur? Jag menar, om den svenska regeringen tillkännagav att den skulle vara helt utilitaristisk. Vi har presenterat en utilitaristisk budget här. Där samma andel av, eller till och med en lägre andel, där bara liksom några få promille av budgeten går till att finansiera välfärden i Sverige. Och resten av budgeten går åt att köpa malarienät och avmaskningsmedel för barn i Afrika. Jag tror att de flesta av oss skulle tycka att det skulle vara inte bara ekonomiskt problematiskt utan kanske också omoraliskt. Jag har en vän som är väldigt aktiv i, eller han grundade faktiskt den här Soppkök Stockholm. Känner till den? Det är en förening som har soppkök och klädinsamling och så vidare och åt hemlösa. Hans ansträngningar uppfattas, tror jag, av de flesta som betydligt mer moraliskt riktiga än om någon gjorde en motsvarande ansträngning åt att, säg, hjälpa människor som lever väldigt långt härifrån. Men det kanske ligger i någonting i den här moraliska intuitionen om att vi har särskilda plikter gentemot personer i vår närhet, i vår gemenskap. Det finns till exempel filosofer inom den kommunitaristiska, kommunitarister, som säger att en individs moraliska utveckling kan bara förstås och ske i kontexten av den här individens gemenskap. Kommunitarister brukar kritisera liberaler och utilitarister
för att vara så kallade atomister. Alltså att de fokuserar orimligt mycket på individer och inte så mycket på den gemenskapen som individen är en del av och som är helt nödvändig för att kunna, vad ska man säga, en individ existerar inte utanför sin gemenskap. Och gemenskapen, plikterna till gemenskapen är avgörande. En annan sån här invändning skulle kunna vara att är kanske mer av det kantianska hållet, att våra plikter bör bara komma ur förnuftet. Kommer ni ihåg när jag pratade om det kategoriska imperativet, Kants teorier, att Kant menar ju att om vi handlar moraliskt därför att vi drivs av våra känslor, det här är väl inte fel i sig så att säga, men våra handlingar har inget värde. Äkta moral, det kommer från insikten om den moraliska lagen och att man är underställd där och att man handlar i enlighet med den moraliska lagen. Och det här är en rationell ansträngning. Det är det som skiljer oss från djur. Jag menar, djur kan vara snälla mot varandra. Och att förbättra vår empati, det gör oss till lite snällare djur. Men det gör oss inte mer moraliska i någon bemärkelse alls. Kant skulle för sig säga att det är inte dåligt i sig att vara mer empatisk. Men det gör ingen skillnad. Det som spelar roll är hur förnuftig man är och hur moralisk man är. Har man förnuftig att göra. Så det här är två olika sätt att tänka kring det här som kanske underminerar det här resonemanget. John Harris har en annan ingång på det här. Han ifrågasätter för det första det här idén som jag nämnde, nämligen det här att det skulle vara lättare att skada än att rädda liv. Jonas Harris menar att det är klart att det låter rätt vid första anblicken, särskilt om man använder sig av just exemplet från Virginia Tech med den här mördaren. Men är det inte så att vi kan, om vi råkar vara vid rätt plats vid rätt tillfälle, rädda väldigt mycket liv? Till exempel det här flyget där den här kalsongbombaren, jag vet inte om det var just kalsongbombaren han åberopade. Men det var i alla fall det var 11 september-kapningen. När det var ju ett av de här flygplanen som skulle flyga in där terroristerna blev övermannade av besättningen på det här flyget. Man kan rimligen argumentera att de här människorna på det här flyget räddade otroligt mycket folk på väldigt kort tid. Man kan också argumentera att de som uppfann smittkoppsvaccinet eller de som vaccinerar folk i polio och så vidare också har räddat otroligt mycket liv på väldigt kort tid. Så den här idén om att det är lättare att skada än att hjälpa kanske måste i alla fall förklaras. Och jag tror också att det måste förklaras, så Julian och Ingmar gör ju det senare i ett svar till John Harris. För att John Harris har missförstått saker och ting. Vad Ingmar och Julian är ute efter är inte självaste, vad ska man säga, för att rädda någon på samma sätt, rädda väldigt mycket folk på samma sätt som det är enkelt att döda folk, så måste några väldigt speciella omständigheter råda. Det måste vara så att du är rätt man vid rätt plats för att slå ner den här kaparen, till exempel.
Eller du måste vara rätt man i rätt plats för att implementera det här programmet mot smittkoppor. Eller för att uppfinna just vaccinet mot smittkoppor. Om du är det, ja då kan du rädda otroligt mycket människor. Norman Borlaug är väl kanske den mest spektakulära fallet av en person som har förmodligen räddat kanske 1 miljard människor genom sitt livsverk. Känner till Norman Borlaug? Är han genetiskt modifierad grödor eller något? Ja, eller han avlade faktiskt, det här var innan genmodifikationens tid. Han avlade fram grödor och de grödorna som la grunden för den gröna revolutionen. Man tror att den gröna revolutionen ledde till att ungefär 1 miljard människor besparades från död och lidande. En av mänsklighetens stora hjältar, tycker jag. Som får alldeles för lite cred för sin insats. Men i alla fall. Men Norman Borlaug befann sig just vid en tid i historien med viss uppsättning av kunskaper och färdigheter som gav honom möjligheten att göra det här. Men det är inte så att någon av oss bara kan gå ut och rädda 1 miljard människor. Däremot så skulle någon av oss kunna gå till ner till tunnelbanespåret och putta ner ett barn i spåret. Det kan vem som helst göra. Och det är lätt. Liksom. Det är, och vi skulle, om vi har en bil eller lånar en bil, skulle vi också kunna döda massa folk genom att bara meja ner folk. Eller om vi har en pistol som det är lätt att skaffa i USA, så kan man döda många, många människor på väldigt kort tid. Och ja, så jag tror att poängen här går lite, ja, den här svartar inte riktigt. En annan aspekt som John Harris diskuterar är den här idén om att kognitiv förbättring skulle göra världen farligare. Och jag tycker att han har en poäng här i där han pekar att många risker som uppstår i teknologin har inte nödvändigtvis att göra med kognitiv förbättring, utan har att göra med att världen blir så komplicerad och att vi är så sammankopplade. Så tänk själv hur en planerares misstag vi har Japan här, att göra lite vettiga vallar mot en tsunami i Japan. Därför att man tänkte att en tsunami som den tsunami som sen ägde rum inte kunde äga rum. Alltså det fanns tsunamivallar, men de var bara inte tillräckligt höga. Därför att man tänkte att vadå, en tsunami kan inte bli mer än 2-3 meter. Och så kom det en 6 meters tsunami och då var det jobbigt. Men oförmågan att bygga vallar på det stället leder till att Tyskland lägger ner sina kärnkraftverk. Vilket leder till att kolutsläppen i hela Mellaneuropa ökar dramatiskt. Vilket leder till att massa människor dör i kolkraftsrelaterade sjukdomar. Och att ja, Tyskland mixar sina växthusgasmål och världen får massa problem av det fallet. Alltså, världen är så sammankopplad. Eller till exempel när det blir översvämningar i Thailand och produktionskedjor kollapsade. Som gjorde att hela området hamnade i en recession. Men de här sakerna kom ju inte sig av kognitiva, att folk var för smarta. Utan snarare att folk inte var tillräckligt smarta. Eller att folk inte tog till, liksom, gjorde misstag helt enkelt. Den mänskliga faktorn, menar John Harris, är en signifikant risk. Mänskliga misstag. Och mänskliga misstag är farligare än mänsklig ondska. Och kognitiv förbättring kan i den här bemärkelsen minska förekomsten av misstag. Framförallt om vi talar om kognitiv förbättring i den här distribuerade avseendet. Där man kan med hjälp av olika typer av elektroniska apparater
minska förekomsten av vissa typer av slarv eller vissa typer av trötthet eller andra typer av slarv, så att säga. Det finns ett ganska kul citat här om, från Martin Rees, som också har tänkt på de här sakerna. In a global village there will be global village idiots. Just one could be too many. Så det är liksom just det här, den globala byfånen som kan liksom somna på jobbet och det kan leda till massa dumheter. Istället så menar John Harris att vi bör satsa på moralisk förbättring av den traditionella sorten i skolor olika utbildningsinstitutioner helt enkelt. Istället för att intervenera på det här sättet. Dels därför att han tycker att, att nödvändigheten inte är så stor. Men också därför att det centrala här i argumentet är att vara moralisk. Och då går han tillbaka till någon slags idé här om vad det innebär att vara moralisk. Att vara moralisk är på något sätt att kunna välja att inte vara moralisk. Om vad Persson och Sabalesco gör enligt Harris är underminera människors möjlighet att göra fel val i det moraliska området. Och det är inte riktigt... När vi gör det så tar vi samtidigt bort ett viktigt värde från vad vi uppfattar är vår individualitet. Så förmågan att fatta rätt val. Moralisk förbättring. Vad tycker ni om det här resonemanget? Att man har förbättring underminerar friheten att göra fel val? Eller vad? Ja. Det är, alltså vadå? Folk kan underminera fel val om de vill, om man inte vill göra det. Det är det som är grejen. Men man lägger man fokus på att det är den inre, det inre som är det viktiga, den friheten och det individuella snarare än de de praktiska vinsterna vi skulle vinna på att göra detta. Jag tycker det är lite synd att man försummar är ju att även om jag vet om det är det som man ser som huvudsyftet med den här typen av mer förbättra folk liksom, det är ju moraliskt är ju att man färgas väldigt mycket av utvecklingsfasen de första 20 åren. Om man under de 20 åren har en biologisk benägenhet som man inte har kontroll över att vara mer moralisk så kan man ju anta att det kommer leda till en starkare moralkompass, en starkare intellektuell lägenhet att göra bättre val senare. Även om man kan tycka att man förslår en människan så kan ju vara väldigt effektivt. Bara så här uppfostringsverktyg. Skulle ni vilja bli moraliskt förbättrade? Om jag hade någon slags moralpiller här. Jag är perfekt. Och jag skulle säga att ja, men det här moralpillet det kommer liksom göra det mer utilitaristiskt lagda. Alltså ni kommer inte bli utilitaristiska robotar liksom, men ni kommer känna upp som jag, men tänka mer så här på folk om 200 år. Ja, men det är att ni blir liksom lika engagerade av deras öden eller tänka på folk i Bolivia oftare. Eller på som helst grejer. Jag skulle säga ja. Jag tror jag skulle säga hur många andra får det. Ja, men vi börjar här i det här bordet. Ja. Om du inte vet, vi säger att du inte vet. Det är ju helt
intressant. Om alla tog det skulle det vara jättebra. Men om bara jag tar det, då är det egentligen hinner inte någon. Det kan vara god ord för mig för att ni är bort med mina pengar. Speciellt vi som har studentbudgeten. Vi kan inte köpa så där jävla många byggnader och sånt där. Ja, vi kan köpa... Fast är det så en hemsk sak att du lever och nudlar större för nästa dag i veckan och att massa människor lever istället i Afrika? Det är det som är problem. Ja. Nej, men jag är intellektuellt. Ja. Tycker du att det är värt det valet? Du blir sämre. Ja, uppenbarligen tycker jag inte att det är värt eftersom jag inte... Vänta. Det här, jag tyckte att det var väldigt intressant det du sa. Du säger att uppenbarligen så är det inte så att du tycker det. Nej. Fast grejen är att då förutsätter du att vi alltid gör som vi tycker att vi bör göra. Men om man tänker efter så är det inte riktigt så, eller hur? Nej. Ja. Jag menar, många av oss har tänkt att nu ska jag inte röka mer eller nu ska jag inte göra det här. Och man har sagt, okej, jag ska inte göra det här av alla de här skälen och de här skälen är väldigt liksom starka liksom. Men sen ändå så gör man det där dumma som man inte vill göra ändå. Så ja, det kanske inte alltid är så. Okay. Det kanske kan vara så just för dig i det här fallet. Så kan det nog vara. Ja. Men okej, om alla tog det då? Om ni var liksom världsplanerna liksom. Men då skulle jag definitivt kunna tänka mig att ta det. Absolut. Mm. Men ni känner inte att ni skulle, ni håller inte med John Harris här, att ni skulle känna att ni blev mindre fria? Jag har inte känt att, eller jag har alltid haft någon idé om slags dualism. Det finns ju en massa officiella termer för det, men att det finns en skillnad mellan, det finns en stark skillnad mellan var jag väl, när jag väljer att göra saker och när jag går på autopilot, när man följer instinkterna. Mm. Och att det händer rätt ofta att jag liksom beter mig, inte som ett monster, men liksom otrevligare än vad jag borde mot människor i min närhet. När du går på autopilot. Mer egoistisk än vad jag borde vara, när man bara liksom använder umgås. Folk som går långsamt och zigzag på tunnelbanan. Att det är för jävligt. Alltså jag blir hemsk. Mm. Jag kan gå fram och butta bort dem. Vilket är lite såhär, ja. Nej, men just att man har kontroll över en hel. Man kan förbättra sig själv intellektuellt och man gör liksom, ibland väljer man aktivt bara, jag borde ge den här livet, borde ge den här människan. Mm. Men ibland så bara, gå av autopilot. Man då kan justera autopilot lite. Till att vara en snäll människa. Så du menar att det kanske till och med skulle öka ens självbestämmande eller ens frihet. Så man kunde... Alltså vi har en autopilot som du säger och den påverkas av massa olika faktorer. Typ hur högt ens blodsocker är och så vidare och så vidare. Men den, jag menar, den är där den är och vi kan inte riktigt påverka vad som händer när vi befinner oss i det tillståndet. Men om vi skulle ta det här empatipillret, då kanske vi skulle det. Eller är det så du tänker att det skulle därmed också... Att det matchar mer vad jag vill. Ja, det skulle jag kunna tänka mig. Även om jag bara, eller bara jag. Men det är lite så jag ser det som. Att, så här, att du, men det, alltså, om du har starkhetsspeglande nivåer, om du känner stark empati för andra så är du mer benägen att märka när du har sagt någonting som har gjort upprört och därmed går väl bara att göra någonting åt det. Ja, för det är ju... Det pillret låter ju trevligare och mer allmänt användbart. Ja, det är väldigt komplicerat vad pillret egentligen gör. Nu pratar vi seriöst. Vad tror ni om ni antar att ni var världskontrollärerna? Eller antar att ni var den svenska? Nej, men vi antar att ni ledare för en demokratisk regering i Sverige. Och ni sitter och diskuterar här. Men det är empatipillret. Ska vi... Tror ni att folk skulle vilja ta det här? Alltså det blir, vilket piller är det vi pratar om nu? Vi pratar om empatipillret. Jo, men alltså det här pillret som reagerar på autopiloten. Nej, Julian Fabelescos handpiller. Empatipiller. Hypotetiska empatipiller. Det tror jag inte skulle gå igenom. Alltså det intressanta är ju att Persson och Fabelesco menar ju, de är liksom väldigt pessimistiska. De säger att vi har inget empatipiller för det första. Det är ett problem. Det är liksom, även om vi skulle få fram det, så kanske det, och administrera det en masse, så det är kanske redan för sent.
Alltså, as we speak så kanske det redan finns någon tjomme där med den här multiresistenta pestbakterien. Så det kan redan vara för sent. Eller det kan vara så att vi har redan släppt ut så mycket växthusgaser att det redan är för sent. Och så att säga, från och med att vi administrerar det och det här leder till en förändring så kommer det också ta massa tid. Men det finns ytterligare ett problem, nämligen att folk kommer inte vilja det eller att fel sorts personer kommer vilja bli mer moraliska. Det är kanske de mest omoraliska, de som skulle behöva det mest, som kommer vilja ha det minst. Eller hur? Jag menar, tänk själva, om ni var Hannibal Lecter så vill ni ju vara, har ni inte sett, jo, men då vill ni ju vara Hannibal Lecter. Ni vill inte vara liksom Dalai Lama, obviously, och så vidare. Så jag menar, de som är mest i störst behov av det här skulle vara de sista som skulle vilja ta det. Så då får man ställa sig en fråga, okej, men hur ska vi administrera det här på ett verksamt sätt? Då måste vi på något sätt tvinga folk att ta det här. Och det skapar ju en massa andra risker och problem. För då har vi slutat vara en liberal demokrati som respekterar människors val till att vara någonting mycket mer auktoritärt. Fast det är inte sant. Eller vi tvingar folk att göra saker hela tiden. Det är skolplikt till och med. Mm, ja, för sig, det är sant. Så det är, och jag vet inte hur det är. Så får man inte vaccinera sig? För det är en väldigt likartad grej. Jo, ja, men antroposoferna vaccinerar ju sig inte. Men är det lagligt? För jag säger som det är lagligt. Men det är inte lagligt för läkare att säga att det är farligt att vaccinera sig. Men vad antroposofiska läkare säger, det är att de säger någonting väldigt flummigt, så att de säger att man kan vaccinera sig, men man kan också, man dör inte om man inte vaccinerar sig. Eller det är osannolikt att man dör. Antroposofer, vad är det? Antroposofer? Ja. Det är en ny andlig, det är en andlig rörelse som kom från Tyskland, har sitt säte i Järna. Och en av de här, och de kombinerar liksom spiritism och astrologi och lite annan så här gammal premodern medicin, så här fyra elementen medicin. Och en av deras idéer är att vacciner är dåliga därför att de orsakar autism. Men också därför att sjukdomar, barnsjukdomar, är viktiga del i människors utvecklingsprocess. Så om du inte får mässlingen, då blir du liksom, då blir du inte lika bra människa liksom. Så det är problematiskt, framförallt därför att eftersom de lever i kluster så blir det utbrott av mässlingen och röda hundar regelbundet. Och det är ju farligt för folk som är gamla och eller folk som har nedsatt immunförsvar. Folk som är gravida, eftersom om man får mässlingen när man är gravid så kan barnet få svåra skador. Så det är väldigt dåligt. Men det är inte olagligt. Vi har inte vaccintvång i Sverige. Även om man kanske tycker att vi borde ha det. Det finns en som har det, eller hur? Jag tänker, om det finns en som, liksom, när man vaccinerar barn liksom, som var en grej, liksom. Att det är något man, liksom, ungefär som... Något land, något land. Ja. Det finns det säkert. Jag tänker, om det finns, att folk accepterar det, så det är exakt samma sak. Man får ge barnen det här pillet också, liksom, när man vaccinerar dem. Och sen barnsjukdomar. Det är inte ett främmande koncept att staten injicerar saker i barn som egentligen inte vill. Inget barn vill ju liksom. Vi hade ju flor i dricksvattnet förut. För att förbättra tandhälsan. Sen kom man på att det här med flor är kanske inte det bästa att dricka i stora mängder. Så man tog bort det. Men det var ju också en sån, kan man säga, att man tvingar folk mer eller mindre. Eftersom på den tiden fanns det ju inte flaskvatten på samma sätt. Så. En sak som komplicerar lite, i alla fall i mina ögon, är ju när... Vad gäller empati, vi pratade om tidigare, att det är komplicerat att empati fungerar. Men en sak jag alltid känt är ganska stark i empati, den här idén med folk långt borta. Att folk kan träna sig, alltså dels så kan man ju bestämma människor själv till viss mån genom sitt liv, vilka de inkluderar i sin empatizon och sina olika empatizoner. Det är olika grader av hur mycket en sann människa man tycker att man känner dem, hur stark empati man har för en människa. Och att det är ganska, vi har ganska liksom starka mekaniker psykologiskt för att liksom helt ta ut folk ur zonen vi känner empati för alls, sätta dem som fiender. Det kan vara en annan
etnicitet, det kan vara en religion, det kan vara en annan grupp, det kan vara liksom bara ett annan liksom, fotbollslag eller någon sån här grej. Så du faktiskt nu nästan inte känner någon empati alls för dem. Du nästan skulle ut av det helt och kan skada dem på hemska sätt. Och även om du har då ett empatipiller som gör att du känner dig mer empatisk mot människor, frågan är det då om det kommer kunna motbygga den grejen starkt nog, om det kommer helt plötsligt få dig att känna empati för folk som du medvetet har tränat och lärt dig själv att inte känna empati för. Om du kan motverka den grejen. Alltså det är ju svårt. Man kan säga att vi kan ju verkligen träna oss själva till att inte känna empati för folk. Men det är också svårare än vad man tror att inte känna empati. Till exempel amerikanska soldater, man utbildar amerikanska soldater att inte skjuta direkt på fienden. Därför att rent psykologiskt är det så svårt att skjuta mot någon. Att man tvekar eller missar avsiktligt. Eller oavsiktligt, men liksom man kan liksom inte... Ja. Så det är mycket bättre att sikta bredvid fienden och skjuta där. Därför att rent men psykologiskt så är det mycket lättare att göra det. Och om man skjuter tillräckligt mycket bredvid fienden så kommer man träffa fienden. Ja, man rör på sig och fienden rör på sig och så. Det är så? Ja, så huvudsaken är att det är mycket bly i luften. Och då kommer någon bli skjuten, så att säga. Och jag menar, det finns massa sådana här berättelser om från olika krig där. Och jag menar, militärer, det är ju de som blir mest hjärntvättade just för att inte känna någon empati. Genom olika typer av penalistiska ritualer. Genom att man kallar motståndaren för gulingar eller kackelackor eller vad det är. Och det är för att, just för att avhumanisera dem. Och man talar ofta om att man talar inte om att nu ska vi döda folk, utan nu ska vi clear an area eller do a wet job eller ja, och så vidare. Assignment, man liksom, man använder språket för att göra dem så kliniskt som möjligt. Men trots det så är det svårt för folk att döda andra människor på nära håll.